Ja, välkomna. Tack. När vi fick höra tävlingsuppgiften så ville jag ha 5 stycken råvaror som jag kunde träna med. Då tänkte jag ta de 5 som jag tror kommer finnas. Ja, det visste sig att de fanns. Så det var tur. Skönt. Nej, jättefina. Superfina råvaror. Alla bara sprattlar och lever och sådär. Så det är jättebra. Det kändes väldigt bra faktiskt. Det stämde väl överens med vad jag önskade skulle ligga under den där duken. Det var jättefina saker. Alltså, råvarorna var fantastiska. Havskräftorna, skitstora. De var ju solklara. Ostronen, svenska, fina. Nej. Ja, nu hade jag lite beslutsångest här. Jag gick in med en tanke att jag skulle välja vilka grejer jag skulle välja då. Så det stod lite grann mellan bläckfisk, pilgrimsmussla. Så här, säkra eller inte liksom. Nu känns det bra. Nu är det nära tävling och jättekul. Fantastiskt fina fisk och skaldjur. Känns ju väldigt härligt att, i och med att det alltså, kommer från lokala vattnen också. Liksom. Man hade för många val nästan, som var bra. Så det är ju hur bra som helst. Det var lite blandat känslor. Jag var lite taggad och knavad. Men jag fick fiskarna och skaldjur som jag väntat på. Som skulle vara i korgen. Så det blir bra.